Den 6-9 juni är det val till Europaparlamentet. För att skydda ditt fria val, kom ihåg. Håll dig kritisk till det du läser på nätet. Var medveten om att ljud och bild kan manipuleras. Kolla flera källor och lita på de trovärdiga. Dela inte information som du är osäker på. Ditt val gör skillnad. Skydda dig mot manipulation.